Wikimedia Sverige. Tänkte berätta lite mer om Wikipedia. Som du vet så är det världens största uppslagsverk. Det finns på hundratals språk som man kan hitta här nere i den här menyn. Till skillnad från de traditionella uppslagsverken så använder ju Wikipedia en öppen redigeringsmodell. Som betyder att vem som helst kan redigera direkt i artiklarna och lägga till och ta bort information. Och det betyder i sin tur att artiklarna ser väldigt olika ut. Och vi kan förvänta oss en stor variation i kvaliteten mellan artiklar just av den anledningen. I den här artikeln till exempel, Moln, så kan jag direkt se att det finns en stjärna här uppe direkt bredvid uppslagsordet. Den säger mig att den här artikeln har fått extra uppmärksamhet. Om jag håller musen över så ser jag att texten, den här artikeln har av Wikipedia-skribenter bedömts vara en utmärkt artikel. Och om jag klickar där, då kan jag ta mig vidare till mer information om vad exakt det innebär. Och det handlar om att Wikipedia-skribenter har noggrant granskat och diskuterat innehållet. Man har kommit fram till att de faktiskt uppfyller de här kriterierna som jag kan läsa här till höger. En utmärkt artikel är också ett exempel på den bästa typen av artiklar på Wikipedia. Och det kan vara väldigt användbart att titta på de här kriterierna för att se just vad andra artiklar är på väg att utvecklas till. Man ser det långsiktigt. Det finns också andra klasser av utvalt innehåll. Till exempel bra artiklar, de har en blå stjärna. Det finns också rekommenderade artiklar, de har en grön stjärna. Jag skulle vilja visa 5 punkter som är bra utgångspunkter för att själv granska och se kvaliteten i en artikels innehåll. Den första delen att titta på, det är just den här inledande delen som kommer innan innehållsförteckningen. Den ska vara lättförstått skriven. Den ska ge en översikt till innehållet och den ska också på något sätt sammanfatta innehållet. Nästa punkt, det handlar om att artikeln ska ha en tydlig struktur. Den ska ha rubriker och den ska ha underrubriker. Nummer 3, det är också att en artikel ska ha balanserad och fyllig täckning när man ser till hur ämnet är beskrivet i artikeln. Man kan titta till exempel på innehållsförteckningen. Ser den ut att innehålla det som jag förväntar mig? Eller kan jag kanske se att vissa saker verkar vara utelämnade? Genom att använda min egen kunskap om det här ämnet så kan jag försöka avgöra om jag tycker att tillräckligt många aspekter finns representerade eller om någon aspekt kanske är överrepresenterad på bekostnad av någon annan. Den fjärde punkten, den handlar mer om språket i textens innehåll och ämnets beskrivning. Och det är att den ska vara neutral och den ska sakligt redogöra för det här ämnet. Den ska inte försköna eller ta ställning eftersom neutralitet är jätteviktigt på Wikipedia. Och om det är så att jag hittar någonting som liknar åsikter, då ska de också kunna spåras till en källa. Det vill säga, vem är det som har den åsikten? Vilket för oss till den sista punkten som vi behöver ta upp när det gäller att granska Wikipedias innehåll. Och det är såklart hur pass pålitliga källorna eller hur pass välverifierad är informationen. Och det första jag kan göra är just att överskådligt se, har texten fotnoter, där har vi 2 till exempel. Är de utspridda genom artikelns innehåll eller finns det avsnitt som inte har fotnoter? När jag tar mig neråt mot artikeln så kommer jag också då till referenslistan så här. Till exempel om det är tillförlitliga publikationer, akademiska tidskrifter, är det på något sätt myndigheter där till exempel, eller på något annat sätt framstående ämnesexperter. Det kan vara ett gott tecken på att källorna är pålitliga. Har jag möjlighet så kan jag också klicka mig vidare och se vart det leder mig om källan finns på webben. Sammantaget finns alltså 5 punkter att hålla lite uppsikt över. Den första är då kvaliteten i inledningen, att den är genomarbetad och genomtänkt, ger en översiktlig, lättförståelig introduktion till ämnet. Den andra är att det finns en tydlig struktur i artikeln, rubriker, underrubriker, illustrationer och kanske tabeller, att det finns källanvisningar längst ner. Den tredje punkten handlar om hur fylligt och att det är en
balanserad redogörelse. Den fjärde handlar om att den ska vara neutralt redogörande och sakligt. Och den femte handlar om pålitligheten i källorna som används och att det finns tillräckligt med fotnoter i texten. Och så kan man granska en artikel.